Ja, men varmt välkomna vill vi önska er till dagens webbinar där vi alla ska bli marketing rockstars. Och jag som pratar heter Jakob Jönsson och jobbar som CX på SuperOffice. Och jag är egentligen bara här för att introducera Klaus hos vår kära partner i Marketeer idag. God morgon. Och jag ska också säga att vi kommer få inspelningen och presentationen i efterhand. Och jag är faktiskt lika spänd på att höra vad Klaus har att säga som ni. Och med de orden tänker jag att lämna över till dig, Klaus. Tack så mycket, Jakob. Tack så mycket. Och tack för möjligheten igen här för att presentera på ett SuperOffice-webinar. Och med dagens tema, Marketing Rockstar. Det känns lite fredagsaktigt också där. Så vi kan bli jättepeppade på att gå in i helgen här med en rockstar-känsla. Jag ska göra vad jag kan i alla fall. Med utgångspunkt i två mjukvaruplattformar där. Så är det kanske en gräns för hur många trasiga hotellrum och så vi kommer lämna efter oss här. Ja, vi ska prata om lite tips till hur man kan vara en marketing rockstar i SuperOffice CRM och komma lite in på såklart vad jag menar med en rockstar. Vad håller man på med i marknadsföring som kan göra att man faktiskt syns i organisationen och att ens kollegor vet vad man håller på med. Dels för sin egen skull såklart, men framförallt för sina kollegors och kunders och prospects skull. Så man faktiskt kan se vad är det som händer där ute i kundresan. Hur är det vi påverkar våra kunder och prospects så de kanske tänker sig att köpa mer från oss. Och det är det vi ska in på idag. Mitt namn är Klaus och jag jobbar på eMarketeer som Chief Evangelist. Och det är i princip bara fancy talk för en resande högtalare här. Min uppgift här är att inspirera kunder till att få mest möjligt värde utav verktyget och se hur man kan koppla sina marketingprojekt till organisationens strategi. Och i det här fallet när vi pratar CRM, hur marknad och sale och account management kopplas ihop och kommer att jobba i synk. Det är det som är syftet här. Jag har jobbat här i mer än 10 år som marknadsansvarig och har varit partner med SuperOffice lika länge. Vi är strategiska partners med SuperOffice i Marketeer. Så allt vi har med utveckling av vår produkt och kopplingen till SuperOffice, det är liksom någonting som vi har jobbat med jättelänge och har många kunder tillsammans här. Så jag hoppas att det här, jag står på ryggen av hela vår erfarenhet när det gäller hur man implementerar och gör strategi för att koppla sin marketing-sida med sales-sidan där. Och det är det som vi ska inspireras av idag. Jag är ju dansk, så ni får skratta så högt ni vill. Ni är ändå mutat, men ni kan skratta i questionsboxen om ni vill. Jag vet det här kanske kommer att låta lite konstigt, men jag ska göra det så bra det bara går. I de här restriktionstiderna här, var vi inte kan resa, så kan ni tänka att ni sitter på flygplanet och lyssnar på en dansk kille som försöker prata svenska här. Oavsett, vi kommer att vara här på webbinariet typ 45 minuter, beroende lite på hur många frågor ni har. Jag uppmanar verkligen till att ni ställer mig frågor i questionsboxen där på högra kanten. Tror jag ni hittar en questionsbox. Skicka in era frågor. Hinner vi inte alla frågor under resans gång här, då kommer vi definitivt följa upp på mail till var och en. Så ni har svar på det ni funderar på här. Det blir lite mer intressant och dialog här om ni har någonting till mig. Och utmana oss med här. Jag är ju typ expert om man kan säga så på e-marketeer och blir det för tekniska för svårt för mig för SuperOffice, då har jag Jakob med mig som är expert på CX-delen och hela SuperOffice. Så vi är kanske ett bra tag team här, Jakob och jag, till att svara på de frågorna ni har. All right, så vi ska alltså prata om 5 tips och tricks till hur man kan rocka sin CRM med marketinginnehåll. Och vad ligger i det liksom? Jo, men det har att göra med att det vi håller på med i marketing är inte alltid så tydligt för organisationen. Vi jobbar med kampanjer och budskap och mailing och annonser och allt möjligt. Mest av det är ju ute för organisationen, typ externt. Och det är inte alltid att de ser i organisationen vad vi håller på med. Så försöka få det in i organisationen och göra det tydligt vad det är vi håller på med. Då kan vi komma bättre i synk med våra kollegor på sälj och account management och customer service. Så se till att den information vi skapar, den insikt vi skapar, gör det tillgängligt där vad folk har sin vardag. Där vad de måste logga in varje dag och jobba i CRM:et.
Och framförallt så vill vi inte jobba mer. Jag vet det är en kliché, men det här med att jobba smarter, not harder, det är någonting jag verkligen tror på. Så vi ska lite bli av med för många e-mail-dialoger, pingpongs fram och tillbaka, långa trådar på Slack eller Teams eller liknande här. För man vet att det liksom försvinner i den här flurry i din inbox här. Så vi ska se om vi kan hitta ett sätt att skapa mindre intern noise och bättre intern insikt vid att göra det på ett smart sätt. E-marketeer ligger i Stockholm, eller i Kista ska jag säga, så vi är ett svenskt bolag, har varit i en cloud-plattform sedan 2002 och bara håller på med marknadsföring och marketing automation. Det är allt vi gör. Sen har vi kopplat till SuperOffice för mer än 8 år sedan och har integration till SuperOffice både on-prem och on-cloud. Jag ska inte säga så mycket om plattformen. Jag kan uppmana om ni är nyfikna på hela plattformen här. Det var en mer deep dive igår i gårdagens webbinar om hela e-marketeer. Vi kan länka till den inspelningen också i vår uppföljningsmail som kommer efter webbinariet här. Men hela plattformen e-marketeer är alltså en toolbox där ni har verktyg för e-postmarknadsföring, enkäter, surveys, kundindex, mobilappar, landing pages, eventmarknadsföring, rapportering och automation av allting. Och det hela kopplas ihop med SuperOffice. Så det är så mycket jag vill säga konkret om plattformen. Och varför har vi allt på en plattform? Det är för dig som marketinganvändare blir det mycket, mycket enklare att hantera alla dina online marketingaktiviteter i ett verktyg. Istället för att ha ett verktyg till e-post och ett verktyg till enkäter och sånt. Så har du liksom ett tool till allt. Det gör också att dina kunder och prospects får en gemensam upplevelse med ditt brand. Men framförallt, och det är det som är nyckeln här när vi pratar integration till CRM:et. Så dina kollegor här borta i sales och account management som sitter i SuperOffice. De har 100% transparent insikt i allt det som pågår här. Events, e-mailkampanjer, kundundersökningar, mobilappar, sms-marknadsföring. Allt ni gör, det ser man direkt i CRM:et. Och man behöver inte fråga, vad håller vi på med? Är min kund deltagande på webbinariet? Har de anmält sig till vårt roadshow? De ser allt i SuperOffice. Och det är nyckeln med det här. All right. Vad gör en CRM Rockstar då? Han gör det enkelt, eller hon gör det enkelt att hitta information. Allt ska hittas i CRM:et. Man kan säga att det här mandatet när man implementerar CRM är, om det inte finns i CRM:et då har det alltid hänt. Det här kan man ju säga till en säljare till exempel. Om mötet inte står i CRM:et, hur ska vi veta att det har hänt? Man kan säga samma sak med marketing. Om det inte finns i CRM:et, hur ska de då veta att allt det här har hänt och pågått? Så vi ska göra det enkelt att hitta information. Vi ska göra det enkelt att SuperOffice är stället kollegorna går för att hitta insights om kunder och historik och det som vi håller på med. Så gör den till den primära hub i bolaget. Det hjälper också med det som vi kallar CRM adoption. Alltså hur mycket är CRM:et accepterat och använt i organisationen? Det kanske inte är så att det är första prioritet för alla att logga in i CRM:et på morgonen. Men vi kan ju hjälpa till att det blir det om vi gör det till ett ställe där man inte bara slänger in information men där man också går in för att hitta information som man inte visste om innan. Både från marketingteamet men också från kundbeteende. Så vi ska alltså spara tid och dra ner på den interna noise och e-mail-tråden där som bara blir längre och längre. Så det är något av det som en rockstar gör och kan hjälpa till med. Och nu ska vi se 5 konkreta tips som utnyttjar funktioner i SuperOffice och som utnyttjar innehåll från e-marketeer till att bidra med att några av de här bullets här kan bli en realitet. Så det första vi ska titta på, det är liksom grunden för att vi kan få kundinsikt och kundbeteende in i SuperOffice. Hur mäter vi och synliggör kundresan som våra kunder och prospects är på? Hur synliggör vi det in i CRM:et? Och där är automation, alltså marketing automation, nyckeln till att få det här att hända. Så vad är en automation? Först och främst, en automation är en recipe, kan man säga, som berättar hur saker och ting ska gå till. Vi har en trigger och vi har en action. Så när vi säger till din marketer till exempel, när någon gör så här så vill jag att du gör det där borta. Och det kan vara allt ifrån att skicka ett bekräftelsesmail eller skapa ett sale, skapa en aktivitet och slänga en person in i ett projekt i SuperOffice. Så det kan vara jätteenkelt eller mer komplext. Men det är samma sak för alla. Vi måste ha en trigger. Vi måste ha någonting som börjar en automation.
att någon klickar på någonting, besöker någonting, svarar på ett formulär. Alltså någonting vi kan tracka i Marketeer. Så har vi då en action som kan vara skicka ett bekräftelsesmail eller skapa ett möte i SuperOffice eller vad det nu är. Det är alltså vår action. Och ibland, emellan där kan man ha en delay. Till exempel om du klickar på det här länk så väntar jag 3 dagar och skickar en uppföljningsmail med fokus på det du har klickat på i första gången. Där. Så det är en automation. Det är alltså en kombination av en trigger, kanske en delay och en action som jag vill att systemet gör. Så det är terminologin bakom marketing automation här i sin enklaste form. Och allt det man kan trycka på i Marketeer marknadsföringsplattformen, det är när vi tittar på e-post, om den är öppnet, sänd, om man har klickat i en e-post eller man har klickat på ett specifikt länk. Kom ihåg, om du skickar ett nyhetsbrev till exempel med 15 länks i, så är det kanske inte alla länks som är lika viktiga för dig att ha insikt i. Men kanske ni har call to action som bookat möte eller vill du veta mer om det här produktet. Det ska kanske göra någonting specifikt över emot SuperOffice och det kan man då trycka på där. Forms som alltså kan vara form som man använder till att prenumerera på ett nyhetsbrev, anmäla sig till ett webbinar, ett nöjd kundindex, kundundersökning. Alla formulär och enkäter som man bygger här kan man automatisera på när de submittas. Eller om man submittar med ett specifikt svar där så kan man göra någonting. Landingsidor, när man klickar på dem och interagerar med dem. Mobilappar som vi kan bygga i Marketeer. Till events till exempel, eller user guides eller annat innehåll som man kan skicka till sina kollegor och kunder på en mobilapp. Den kan vi trycka på också. Och sist textmeddelande, sms, när de levereras, när man klickar i dem. Så allt det här kan vara triggers. Det kan vi lyssna på med e-marketeer och reagera på med en automation. Och om vi tittar på e-marketeer bara, så kan den göra massa saker med automations. Den kan skicka mail, skicka e-post, lägga till och ta bort från listor, uppdatera kontaktuppgifter. Hela GDPR-grejen här med legal basis och consent och så kan man hålla uppdaterad automatiskt också. Man kan även skicka data till andra system om man har ett system som inte är kopplat till SuperOffice eller e-marketeer. Här kan man även koppla skicka data över via API-er och push data. Så alltså massa man kan göra automatiskt beroende på en trigger där. Tittar vi nu på SuperOffice här, då har vi massa möjligheter där också för att skicka in actions här. Och här kan vi, när någon gör en av alla de här sakerna, kan vi skapa ett nytt sale. Vi kan skapa en öppen aktivitet, alltså ett to-do-item. Vi kan skapa en stängd aktivitet. Det är mer typ FYI, det här har hänt, men det ligger inte i din kalender som en öppen to-do där. Vi kan lägga till helt nya bolag och kontaktpersoner. Alltså så om vi skapar nya leads, nya affärsmöjligheter med våra marketingprojekt och marketingkampanjer. Då kan vi slänga in dem i SuperOffice så man inte behöver att lägga dem in manuellt eller importera dem från Excel. Vi kan lägga till och ta bort från selections och project, alltså urval och projekter. Vi kan uppdatera intressekoder på kontaktkortet. Så man kan checka av de här olika intressekoderna där. Och vi kan såklart hålla GDPR-informationen i synk. Så consent och legal basis kan man ha synkt tvåvägs här mellan e-marketeer och SuperOffice. Så allt det här kan man få hämta automatiskt. Och det säger sig själv att ju mer man har tänkt igenom sina mailflows, sina kampanjer. Ju mer automations man har satt upp, ju mer kör det här på autopilot. Liksom. Det är bara set it and forget it. Och då ligger e-marketeer och kommunicerar till SuperOffice med alla de här sakerna. Så låt oss titta på ett exempel på det här. Och för de av er som var med igår, ni kommer känna igen det här korta exemplet här. På hur man kunde följa upp på ett intresse. Och se hur du kunde hamna i e-marketeer och hamna i SuperOffice här. Så tänk att vi har skickat ett brev med ett produktfokus här på Porsche. Och här har jag ett call to action som är ladda ner brosyren för vår hemsida. Nu klickar mottagaren här och läser igenom den här brosyren på den här snygga bilen här. Den här action vill jag ska trycka en massa intressanta saker automatiskt i SuperOffice så vi kan få mina kollegor i sale engagerad här. När någon har lastat ner brosyren, då ska vi kontakta kunden, bjuda in på provköring eller vad det nu är vår salesprocess är. Så i SuperOffice, då får vi saker och ting att hända automatiskt. Vi skapar här en öppen aktivitet, typ en telefon out, det är det vi har valt. Och den slänger in texten automatiskt här. Invite Klaus for test drive.
has downloaded the Porsche brochure. Så ni vet mycket här som är ansvarig för kunden att den här kontaktpersonen har gjort någonting intressant. Vi vet vad vi ska göra, vi ska ringa. Och jag kan även öppna aktiviteten här och se specifikt hur som mejlet ut, vilken link har han klickat på, när har han gjort det, har han gjort andra intressanta saker på min hemsida till exempel. Jag kan ha full insikt i det personen har gjort. Vi gör lite andra saker också. Vi slänger in personen i ett projekt som heter Test Drives. För vi vet att vi bjuder på en provköring av den här bilen. Och det kommer, därför kommer personen in som är project member. Och alla aktiviteter och sales länkas upp till det här projektet också. Så jag har bra koll på det som har hänt i den här aktiviteten. Vi kan se att det här projekt och leads kommer från eMarketer. Så vi har koll på källan till det här också. Vi gör även på det på kontaktkortet, Klaus här, på hans intresse, då har vi nu bokat av sportscar Porsche. För tydligen har han intresse i det här produktet, han har ju klickat och alltså via sitt beteende kan vi uppdatera intressekoder. Det kan vara bra för framtidig segmentering eller framtidig utskick, då kan jag använda den här informationen till att göra nya segmenter och listor som man kan skicka ifrån. Och sist så gör vi det att vi skapar ett sale, ett open sale opportunity här. Vi sätter ett amount or ett stage på den och texten såklart rimmar på det som vi har som personen har gjort. Så allt det här händer automatiskt också. Ni kan kanske tycka det är lite aggressivt att skapa ett öppet sale på en bil här. Men det är bara som exempel på om har ni ställer eller punkter i er kundresa eller marketingkampanjer som skulle kunna kvalificera ett potentiellt sale. Så går det att slänga in ett sådant automatiskt superoffice beroende på beteendet som en kund har. Det betyder att vi kan utnyttja SuperOffice dashboards och pipeline management till att se vilka affärsmöjligheter som marketingkampanjen har skapat och det ligger direkt in i CRM-systemet. Sen kan jag som säljare här gå in och ändra på amount och jag kan uppdatera stage och allting. Men nu har jag i alla fall grunden för den nya sälj ligger här klart i SuperOffice för mig. Så det var bara ett exempel på hur vi kan ta automations, lyssna på det som händer på e-post, på hemsidan, på formulär och sånt. Lyssna på det och reagera automatiskt med triggers direkt in i SuperOffice. I det här exemplet skapa ett sale, skapa en uppföljningsaktivitet för kundägaren och lägga in personen på ett projekt. All right. Glöm inte att slänga in frågor om ni har dem. Så håller Jakob och jag koll på questionsboxen här under resans gång. Så det är bara att skicka till där om ni har någonting. En annan tip har faktiskt att göra med att utnyttja några av de nya möjligheter vi har i SuperOffice efter G9 har kommit. Så det är site panel eller sidopanelet som finns i den nya SuperOffice där. Och det tycker vi är superbra ställe, bra real estate att utnyttja. Om ni är på SuperOffice Cloud, alltså online, då har ni redan den här funktionaliteten här. Är ni på on-premise och inte graderat upp till generation 9, då är den kanske fortfarande blå här uppe i er SuperOffice och då har ni inte sidopanelet här. Alltså hela det här panel som man kan utnyttja med information. Då har ni då ett minikort istället som är lite mindre här uppe. Ni kan göra samma sak som jag visar här, men jag tycker att det blir riktigt vast och fräckt i SuperOffice G9 här. Och det vi vill här, vi vill utnyttja det här sidopanelet till att slänga in innehåll från eMarketer som ger insight för den som sitter i SuperOffice. Och sidopanelet här kan visa din marketing timeline här. Det betyder alltså att när jag väljer en person här borta från personarkivet här i SuperOffice, då kan vi visa personens marketing timeline i sidopanelet. Och där får jag insikt i hela kundens eller mitt leads digitala footprint, hela kundresan som personen är på kan jag se här. Så vi ska springa in i SuperOffice och ta fram en kontaktperson här och då ska jag visa vad jag menar här. Så vi hittar en person och här, jag ska gå in på bolaget, då blir det ännu tydligare vad det är som händer i kontakten här. Och då har jag här uppe på sidopanelet valt min marketing timeline. Jag kan visa snabbt hur man slänger in den också. För den finns inte på standard eftersom det är nytt i G9 här. Men timelinen här visar alltså det som personen här har gjort på marknadssidan.
Så här kan jag se alla de interaktioner med marketinginnehåll som personen haft. Så jag kan se att han har varit på någon mailflow här med olika steps. Han har registrerat sig för olika ting. Han har fått en sms och han har fått en evaluation invite. Så jag kan så se alla de sakerna som har hänt. Jag kan se här på den gröna gauge här att han faktiskt har klickat på mailet. Här har han bara mottagit mailet men kanske inte klickat. Jag kan göra en drill down och se exakt hur som mailet ut. När gick den iväg? Vilka links han klickat på? Och allting här. Så det är alltså hela hans digitala footprint på vår hemsida, på vår mailkampanjer, mobilappar och sånt som jag ser här. Väljer jag en ny person, då får jag den nya timeline för den personen här. Så det är jättebra sätt, jättebra komplement till allt det vi har slängt in själv på Activities, på de marketing automations som e-marketer har gjort och lagt möte och telefonbokning och sånt in på Activities. Då ser vi liksom allt personen har gjort. Så det är supercoolt att kunna ha på det stället här. Och jag ska bara visa snabbt. För timelinen här finns ju andra ställen. Den finns ju också här borta i SuperOffice. Så klickar man här, då öppnas timelinen i hela det här view. Så den finns redan om ni har kopplat e-marketer och SuperOffice. Och det är enkelt. Om ni har admin-rättigheter till SuperOffice så är det jätteenkelt att sätta upp det här för alla användare. Kanske ni inte har det. Då är det bara att skicka videon här till en kollega som har det. Och då är det enkelt att göra det. Men jag ska bara visa snabbt här. Man går på settings and maintenance. Och det här bara för en referens. Ni kan alltid gå tillbaka till videon här som kommer till er och se hur man gör. Då går man på lists och söker efter GUI. Och då hittar man webbpaneler. Och här sätter man upp webbpaneler överallt i SuperOffice. Och hittar man sin timeline här. Kan man ta det här länk. Bara kopiera det. Och sen kan man skapa en ny panel, slänga in URL:en igen, ge den ett namn, timeline on side panel till exempel. Och då ska det vara visible in side panel som ni ser här. Och det är redan förvalt i det första valet där. Gör man det här, då får man timelinen på sidopanelet. Side panel, ja. Dansk svenska. Då får ni rapporten där på sidopanelet där. Och då blir det enkelt för era kollegor att gå till den information som gömmer sig i e-marketer på hela kundresan. Alla digitala interactions där. Så supercoolt sätt att delaktiggöra era kollegor i vad som har hänt på marketing-sidan där. All right. Och vidare till nästa tip här som är att utnyttja att SuperOffice är så flexibelt med hänblick på att få in innehåll på webbpaneler. Typ som vi har gjort här med timelinen. Men det kan ni utnyttja till andra cool saker också som har att göra med landing pages. Och landing pages kan man ju bygga i marketeer. Helt som man bygger en e-post eller allt annat man gör. Då kan man bygga en landing page som i princip bara är en webbsida som går att öppna i en browser. Och det som är coolt här är att man kan öppna den i andra ställen i SuperOffice här. Så går vi nu på vår SuperOffice här. Då ser ni här har jag en knapp som heter Marketing Activities. Klickar jag på den så öppnas ett webbpanel med en landing page som jag har byggt i marketeer. Så den här sidan uppdaterar jag i marketeer. Här kan jag informera mina kollegor om det vi håller på med i marketing. Kampanjer, events, webinars, nya PowerPoint-presentationer, nya broschyr, nya videor, nya screenshots. Vad det nu är som jag har en marketinginnehåll, så kallat marketing collateral, som jag vill dela med min organisation. Det kan jag slänga in här på en landing page. Den här är byggt upp på en e-marketeer template, så den är bara available för alla i e-marketeer och går enkelt att anpassa. Så här har jag en liten countdown till när man nästa webbinar kör. Jag har en schedule som visar när saker och ting händer i marketing, events och seminarier, webinars, kampanjlaunches och sånt. Jag kan länka till de olika komponenter, hur ser e-mailen ut, hur ser landingpagen ut och sånt. Jag kan ha en YouTube-playlist här. Här har jag vår webbinar-playlist på allt det som vi har lagt ut på. Allt det vi har lagt ut på vår YouTube-kanal som mina kollegor har tillgång till det. Jag kan ha ett gallery här av bilder så vi kan se kampanjbilder, screenshots, product shots, allt det som är nytt som vi kan använda i våra presentationer till exempel och mycket, mycket mer.
teampresentationer. Så det här är bara enkelt att bygga i Marketeer. Man gör ändringar och uppdateringar direkt i Marketeer och då slår det igenom här och kommer in på SuperOffice. Så det är ett bra sätt för mig, istället för att skicka e-post runt omkring organisationen med den här typen av informationer, då utnyttjar jag ett webbpanel i SuperOffice och gör det tillgängligt för alla mina kollegor här så de snabbt kan gå in här och se vilket innehåll vi har som är bra. Jag gör samma sak med webinars. Här har vi Webinar Central, en annan template som vi har liggande klar att utnyttja. Här har jag de webinars som vi har längst till att registrera sig, som mina kollegor kan registrera sig själv till de här olika webinars. De kan också skicka längst till kunder såklart. Jag har byggt upp ett litet flow-diagram här som visar hur webinar flowet är med invitation, registrering och allting, lite beskrivningar. On-demand webinars och liknande. Ni får idén här att utnyttja att folk är här, utnyttja att det är enkelt för att slänga in information istället för att kommunicera på e-post eller andra tidskrävande sätt här. Här kan man bara gå in och hitta den information som är nyttig och relevant för dem. Jag kan bara visa snabbt hur vi bygger upp. Här är vi i Marketeer. Här har jag landingsidan som vi tittar på i SuperOffice, Marketing and Sales här med aktiviteter, kalendern och allt det här. Vill jag ändra någonting, där är det bara att dubbelklicka här. Ändra. Det här är nu Event Schedule 2021. Spara där, det uppdaterar sig och sen är det redan klart i SuperOffice den här uppdateringen. När jag vill slänga in den i SuperOffice är det bara att ta länket här, direct URL, kopiera URLen här, lägga in den på ett webbpanel i SuperOffice och sen har vi den klart för oss, för våra kollegor här. Så supersmart, jag skulle uppmana till att man utnyttjar webbpaneler till intressanta saker och ting som kan hjälpa med att få informationen spettat bra internt i organisationen. Jag har lite screens på det också i presentationen som ni får, så er kollegor kan se hur ni sätter ut det här. Här var alltså URL:en som man får från SuperOffice och det ska man sätta visible in webpanel on SuperOffice button. Då kommer det in som ett webpanel i den stora browsern där internt i SuperOffice. Även ett liten trick som ni såg här, det här jag har en knapp som länkar till den här. Det gör det ju supersmidigt och enkelt för mina kollegor att hitta den. Och på nästa slide här har vi också hur ni sätter upp en sån knapp. Utnyttja någonting som heter SO-protokoll. Det här blir lite code-ish och geek-ish. Det är för er admin-kollegor att jobba med. Det är relativt enkelt. Det enda som man gör är, på förens slide här, jag ska bara ta bort det här. Ni ger fönstret ditt namn. Marketing Overview kallar vi det här. Och det är det namnet som ni kallar i den nästa här, Marketing Overview. Så de här slides, de ligger i presentationen så ni har dem som referens om ni önskar sätta upp någonting likt det här. Annars är det bara att ta kontakt om ni behöver lite hjälp. Nästa tip här är att göra en marketing remote control. Och vad ligger i det? Jo, de som sitter i SuperOffice, de behöver ju inte ha tillgång till e-marketeer. Oftast har de inte det. Det är bara de på marketingteamet som jobbar med e-marketeer där man bygger upp sina kampanjer och mails och allt det här. Men det kan vara riktigt smidigt och bra att ha en möjlighet för att mina kollegor i SuperOffice kan trycka och sätta igång ett e-mailflow till exempel. Eller skicka iväg en kampanj till en ny kontakt som man har lagt in i SuperOffice eller som man har pratat med på telefonen. Så istället för att skicka ett mail till din kollega i marketingteamet. Du, Josie, vill du skicka den här kampanjmailen till den här kontaktpersonen och sen berätta för mig när det är gjort så ska jag lägga in det i SuperOffice. Bla, bla, bla. Nej, vi vill ge dem en remote control så de kan göra det här direkt i SuperOffice själv. Och vi gör det på samma sätt när vi på sidopanelet här slänger in en e-marketeer-formulär. Den här formulär är byggt upp på ett enkelt sätt. Den har lite svarsalternativer och den har lite smartness så den förfyller kontaktuppgifterna här beroende på vilken person man har valt här borta. Ska ni se. In i SuperOffice, vi hittar en kontaktperson igen. Vi tar Klaus här och sen tar vi fram det sidopanel som är Marketing Process har jag kallat den. Och här ser ni formuläret. Jag ser, där är den lite större. Här har jag lagt in lite actions. Det är bara de jag har lagt in i mitt formulär. Det styr jag ju själv.
Ska vi se, så jag har send meeting evaluation, send brochure, register for roadshow, invite to virtual event. Det är liksom de fyra choices som marketing har lagt in på triggerformen här. Ni ser att fältet här är förutfyllt, så väljer jag en ny person här borta. Make a call, nej, ja, det var fel. Tar jag en ny kontaktperson, då blir den person förutfylld här. Så formuläret här vet alltså om vilken person jag har valt här. Och väljer jag en action här, send meeting evaluation till exempel, då skickar den iväg en snygg mail som har gjort klar, personifierat till mottagaren här med länk till att evaluera det möte vi just har haft. När sin mötesevaluering är gjort, då kan e-marketer skicka en aktivitet tillbaka in i SuperOffice. Du, din kontakt har gjort sin evaluering, kolla här för att se hur han har svarat. Vi kan också säga send brochure, då får jag lite val. Jo, jag vill skicka Porsche-brosuren. Eller register for roadshow, då ser jag vilka tidpunkter som är lediga. Eller invite to virtual event till exempel. Så här kan jag sätta upp aktiviteter som jag har knyttat automations på, så jag kan sätta saker och ting igång på marketing-sidan, alltså inne i marketer, utan att jag har tillgång till i marketer. Så här kan jag till exempel säga send meeting evaluation, send or set your request has been sent to i marketer. Då kör det på och mottagaren här får nu mötes evalueringen här. Ska vi se om det ligger en uppföljningsaktivitet här. Ja, här till exempel. Kan vara ett exempel. Den här aktiviteten kunde komma in, telephone out, Klaus has answered the questionnaire, see the details. Så här till exempel, när kontaktpersonen har fyllt i evalueringen, så skickar jag i marketer en aktivitet tillbaka här. Den kan jag öppna och jag kan se öppna aktiviteten, och här kan jag se precis hur personen har svarat på den undersökning eller evaluering som jag hade skickat iväg. Så det är alltså möjlighet för att göra closed loop här, göra en aktivitet, göra en trigger panel, en remote control till dina kollegor, så de kan skicka iväg kampanjer eller uppföljningar eller liknande där. Här är frågan från Kristina. Ska jag kontakta SuperOffice eller e-marketer för att få hjälp att aktivera EM-funktionen i sidopanelen här? Kristina, vi har ditt fråga här nu. Vi har det på mail. Då kan vi följa upp direkt och ta vår supportgäng kontakt med dig. Om du redan har e-marketer installerat här och har kopplat e-marketer och SuperOffice, så är det jätteenkelt att få timelinen där borta till exempel. Men vi följer upp Kristina. Så har du e-marketer redan, superenkelt. Har du inte e-marketer, då ska vi prata om hur vi får satt det igång hos dig. Det tar bara ett par dagar att komma igång här och få lite utbildning. Då är du uppe och köra. Bra, lite geek talk här. För ni ser ju funktionaliteten med att när jag väljer en ny kontaktperson, då uppdateras kontakten här borta. Och det gör man också i administratörspanelet här. Slänga in URL:en som ett sidopanel. Jag har slängt in lite referensslide igen här. Talk nerdy to me. Och här står hur man skapar det här länk. Man tar länken för sitt e-marketer-formulär. Och sen måste man slänga på den här delen här. Som alltså identifierar kontaktpersonen som man har valt i SuperOffice, slänga in i postadressen i URL:en och sen blir formuläret förutfyllt med kontaktuppgifterna här. Så här lite teknik till hur man gör praktiskt, så din administratör i SuperOffice kan hjälpa dig, och annars är det bara att ta kontakt, då kan vi enkelt sätta upp det. Det tar verkligen bara 5 minuter att få in en sån. Så det är absolut någonting att kolla på. Här är en annan fråga. När denna formulär utfylls, görs då en aktivitet samtidigt i SuperOffice som man kan se att man har skickat det? Absolut, det är ju bara den process man väljer själv. Så säger jag att när jag fyller i den här, då vill jag att vi lägger in en aktivitet på kontaktpersonen som man kan se att det är gjort. Det är bara en automation man sätter upp i marketer, att när den har utfyllts, då vill jag ha en aktivitet på personen så jag kan se det är gjort. Och kanske vi har ännu en aktivitet när personen har fyllt i evalueringen till exempel, eller klickat på broschyren eller vad det nu är. Så man kan verkligen få closed loop och se allt som har hänt där. Så det är hela nyckeln här. Jag kan bara visa fort i marketer hur det görs. Så tar vi nu min trigger form här. Ska vi se, jag tror den ligger här. Trigger form, ska vi bara kolla. Här har vi den.
formulären som vi har tittat på. Yes, send meeting evaluation, allt det här. Här har jag mitt formulär. Skulle jag väl lägga till en extra option här så gör jag bara det. Invite to webinar till exempel. Då har jag den möjligheten och nu är den redan aktiv här borta så öppnar jag nu webbpanelen igen. Så har vi invite to webinar där borta. Så det är jätteenkelt att uppdatera mina möjligheter där. Och när jag vill göra en automation, säg nu att när jag har skickat in meeting evaluation, då vill jag att en aktivitet komma in på kontaktpersonen att vi har gjort det. Då skapar jag en automation. Jag säger, jag vill lägga en notifikation in på kontakten i SuperOffice. Och här skriver jag, zooma in lite här. Jag tar typen other. We have sent meeting evaluation to förnamn. Kan man då flika in här, alltså förnamnen på den person som vi har valt. Och det vill jag ska hända när min trigger form har blivit submitted med ett specifikt svar, nämligen send meeting evaluation. Så Katrina, här på din fråga, när den utfylls kan vi lägga in en aktivitet? Absolut, vi sätter upp det här en gång. Vi säger när trigger formen fylls i med send meeting evaluation. Då vill vi att vi lägger in en notifikation på kontaktpersonen i SuperOffice som säger we have sent meeting evaluation to. First name flikas in där. Så görs det. Så det beror på vilken process man vill ha. Och då är det bara att sätta upp de automations. Man gör det en gång, set it and forget it. Och sen kör det automatiskt varje gång någon tar din action på din trigger form. Okej. Okay? Jag hoppas det var ett svar på det, Katrine. Annars är det bara att uppdatera mig i questionsboxen där så kan vi följa upp där. Nästa tip eller sista tip här, det är interna processer. Vi har ju många saker och ting som vi gör internt som blir lite, kan bli lite mäckigt på mail fram och tillbaka här. Excel-listor man skickar till varandra, saker och ting. Kan vi tänka interna processer och tänka in dem i CRM:et? Så igen, vi gör CRM:et till kung. Det är där man vill in. Det är där man måste gå in och hitta sin information om allting. Och vi gör detsamma med processor. Och där utnyttjar vi smarta saker som SuperOffice kan göra också. Här var det ju smart att SuperOffice vet vilken person vi har valt här borta. Så det ändrar sig varje gång jag klickar. Men SuperOffice vet också vem som är inloggad. Såklart kan man säga. Men det kan vi utnyttja. Så går vi nu på ett webbpanel här som jag har kallat order form. Nu utnyttjar vi en e-marketer formulär på ett webbpanel i SuperOffice. Men istället för att använda den person vi tittar på i SuperOffice så använder den person som har loggat in. Så därför det är jag som har loggat in i SuperOffice så är det mina kontaktuppgifter som visas här. Och det är ju smidigt för det här är en orderform till mina kollegor i organisationen. Tänk till ett event eller ett seminar eller till vår sommarfest eller julfrukost, jullunch heter det, liknande. Då vill vi ha en registrering på någonting här. Vi vill veta vilket lag ska du på, vilket tidspunkt passar dig, ska du hämtas med buss från eventet eller vad det nu är vi vill fråga om internt. Det slänger vi in i SuperOffice. Vi kan lägga på videos och bilder och allting för att göra det mer roligt. I det här fallet är det bara en enkelt formulär jag har lagt in. Och det jag vill, det är att vi ska ha ett event. Vi ska ha ut på ett trade show. Och här kan man beställa olika saker från marketingavdelningen som man vill ha med sig. Till exempel kan man begära om PowerPoint-presentationen. Jag vill gärna ha den på Tesla. Jag vill gärna ha business cards. Så säger den du. Kolla gärna dina uppgifter här för det är det som blir printed på dina business cards här. Så här kan man ändra om man har någon ändringar där. Jag vill gärna beställa key hangers. Okej, 50 av dem. Jag vill gärna boka ett mötesrum. Och då säger jag att de tidiga tidspunkterna här, de är bokat så jag tar den här efter lunch. Och jo, såklart ska jag ha event polo shirt också. Och här kan jag se en liten sizing chart och jag vill realistisk en extra large. Så här, beroende på vad det är jag vill beställa här, så öppnas ytterligare frågor här. Och det som är just där, mina kontaktuppgifter är redan här. När jag klickar send, så kan e-marketer ju ta action på alla de här saker och ting. Till exempel business card prints. Kanske det är receptionen som gör det, de beställer dem. Så
eftersom det här svar är givet här, då kan vi skicka en notification till receptionen som säger vänligen beställ business cards till den här personen med de här uppgifterna. Kanske vi har det här med event polo shirts. Det ska vi bara samla upp som vi kan göra i en samlad beställning till där vad vi beställer merchandise. Och det, där kan vi bara ta en rapport från formuläret här en vecka innan vi ska beställa och skicka den till leverantören av de här polo shirts till exempel. Så ni ser, vi kan utnyttja att alla är i SuperOffice, webbpanelen i SuperOffice är superenkla att sätta upp. Vi har e-marketeerformulär som är enkla att bygga och vi kan automatisera på allting. Så vi får verkligen closed loop på allt det här som gör det enkelt för mig som marknadsförare. Slipper för att pingponga fram och tillbaka e-post till mina kollegor. Och jag gör det enkelt för dem att gå in och beställa och göra det som vi gärna vill här. Så det var idén med det. Jag hoppas ni kan börja se idéer, möjligheter som ni kan utnyttja det här till. Igen, den här kan byggas på 5 minuter beroende på vilka frågor ni vill ha in. Ni kan sätta automations på allt och sen kan ni slänga in det på ett webbpanel som blir tillgängligt. På webbpanelen här har jag lite andra saker också. Här har jag en landing page. Den har vi redan sett på marketing activities. Men kanske nu vi vill kommunicera hur vår event kommer att se ut här. Event schedule. Vem ska vara på de olika booths. Trade show plan. Det här är vår stand. Och allt sånt information som man vill slänga in här. Uppdaterade i Marketeer. Det är där, så, automatiskt uppdaterat i SuperOffice också. All right, vi börjar närma oss tiden här. Jag kollar questionsboxen. Nu är det bra tidspunkt att skicka in de sista frågorna här så vi hinner med att få dem besvaret under resans gång här. Jag vill bara snabbt ha lite bonustips här som bara kommer bli lite snabba. Men som utnyttjar bra SuperOffice-funktionalitet också. Jag är en stor fan av Project Links. Jag vet inte om hur många som känner till Project Links, men i projekter här använder vi ju till att ha kampanjer, våra webbinarieinsatser, när vi gör fysiska events och sånt. Vi skapar allt det som ett projekt. Så knyter vi till kontaktpersonerna, deltagarna, alla aktiviteterna knyts automatiskt till projektet här. Och jag gillar den här liten fliken Links här. Och här kan man slänga in links till externa saker. Till exempel gör vi en evaluering. Då kan jag slänga in ett link här till evalueringsresultatet. Jag kan också göra en link till andra komponenter. Hur så inviten ut till exempel och sånt. Och det är relativt enkelt. Det är bara att klicka edit. Slänga in en URL. Och då blir den tillgänglig på links-sidan här. Och det gör jag till exempel som i det här fallet här. Här har jag linkat till en registration report. Så den kan de öppna och se hur går det med registreringen. En e-marketeer report som är gjort tillgänglig för mina kollegor i SuperOffice. Och jag kan se hur många har svarat. Hur har de svarat. Hur många kommer att. Hur många tycker om Porsche. Hur många tycker om Chevrolet. Och jag kan se namnen på dem. Det här data och information kan såklart också slängas in i SuperOffice i urval och på kontaktpersonerna. Men här ger det ett bra samlat överblick också. Jag har också lagt in evaluation reporten. Så vill man veta hur de har evaluerat eventet. Då kan de klicka härifrån och där är den alltid up to date med svar. Vad har de svarat? Tyckte de om eventet? Vill de boka ett möte? Gör de det såklart så slänger den automatiska mötesbooking in i SuperOffice också med en aktivitet till kundägaren och så vidare. Ni börjar se helheten här. Men Project Links skulle uppmana att man utnyttjar på ett bra sätt till att dela information. De här rapporterna här såklart kan också delas på dashboards till exempel. Ska vi se Event Car Show. Här har vi utvärderingen av ett event som ett dashboard lagt in i SuperOffice. Och man kan även ta ett campaign dashboard från e-marketeer och slänga in här. Så man verkligen delar sina KPI:er. Så man börjar få lite samsyn mellan sales och marketing till exempel. På vad det vi håller på med våra kampanjer. Vilka mål har vi satt upp? Hur långt är vi från att nå våra marketingmål och sånt. Få in det i SuperOffice där det ger mening. Yes. Där, nu börjar vi närma oss tiden här och jag vill bara
Alltså, ni som känner mig, ni vet, jag kan bara hålla på och prata. Och jag gör gärna det. Jag blir gärna längre, svarar på lite fler frågor. Men jag vill se till att vi verkligen kommer till frågestunden här och får de sista frågorna här. Och jag har bara ett fråga här som inte har blivit besvarad än. Och jag vet kanske Jakob, du också har lite frågor som har kommit in. Här är ett från Monica som frågar, kan du berätta lite kort om vad e-marketer kan göra som inte den nyaste marketingmodulen kan göra? Marketingmodulen i SuperOffice är ju primärt för e-post och där man kan bygga upp e-postutskick, alltså nyhetsbrev och mailkampanjer och sånt i SuperOffice. Den nya drag and drop editor och bildsökfunktionaliteten där är jättesnygg, hanterar e-post bra. E-marketer tar liksom steget vidare där, såklart vi bygger e-post, vi har drag and drop och image sök och allt det här, typ lite komplementärt med det som finns i marketingmodulen. Men lägg till här alla de andra moduler som vi pratade om i början, som finns, alltså möjligheten för att göra enkäter med flera, alltså multi-page questionnaires, mobilmarknadsföring, SMS, app och landningssidor, event management, automatisering, return on marketing investment reporter, marketing dashboards. Alltså det är liksom en större marketinglösning in marketingmoduler där, mailmodulet som finns idag i SuperOffice. Så jag fattar absolut varför man ser lite överlapp här och det är såklart, är det bara e-post, är det bara nyhetsbrev, då kan man göra mycket med marketingmodulen där och särskilt med den nya snygga e-post editorn där i SuperOffice med drag and drop-funktionalitet där. Men har man lite större projekt, större planer, gör man events till exempel, gör man undersökningar och nöjd kundindex och liknande där, vill man tracka sin webbtrafik, vill man se vilka personer som går på specifika sidor på din hemsida, koppla allt det här in i SuperOffice, då är e-marketing ett bra verktyg att kolla på där skulle jag säga. Så om du vill ha lite fler detaljer, Monica, där så kan vi kanske ta en en-till-en och prata lite mer i detaljen vad SuperOffice, hur e-marketer komplementerar SuperOffice där. Jag hoppas det var lite svar där. Super, tack för positiv feedback där. All right, Jakob, har du fler frågor som jag inte har? Jag vet, vi är på tiden nu så jag vet inte hur mycket vi hinner här, men vi har ju redan varit runda med en del. Ja, men jag tänkte också först och främst tacka för en superbra presentation, Klaus. Och jag hoppas att fler går härifrån med liksom två fingrar i vädret. Vi har fått lite frågor, men jag vet inte om du har svarat på dem. En fråga här från Anna. Måste SuperOffice-användarna också bli användare i Marketeer för att ta till sig all information på pages och reports i SuperOffice? Superbra, tack Anna. Jag glömmer alltid att nämna det. Nej, är svaret. Så de som ska jobba med kampanjerna, bygga landningssidorna, bygga dina mailkampanjer, sätta upp automations, alltså, de måste såklart vara användare av e-marketer och lära sig det verktyget, vilket är relativt snabbt gjort också. Men de som sitter i SuperOffice, de ska inte fundera på e-marketer alls. De har tillgång till rapporterna, webbpanelerna, trigger forms, allt det innehåll som e-marketer levererar in i SuperOffice, det har man tillgång till bara man är SuperOffice-användare. Så där krävs ingen specifika rights eller licenser där alls. Så det är relativt enkelt. Yes, tack. Och sen så har vi en här från Niklas. Vi är inte i SuperOffice G9 än. Går det här att göra i andra versioner av SuperOffice? Ja. E-marketer kopplas till SuperOffice online och till SuperOffice on-premise. Och vi har 99% av de samma funktionaliteterna till de två plattformarna. Det som skiljer sig lite är till exempel de nya möjligheterna här med sidopanelet där. Det finns bara i G9. Det kan finnas fler möjligheter i de senaste versionerna för att slänga in webbpaneler runt omkring i SuperOffice som kanske inte finns i de lite äldre versioner om man inte har migrerat upp till senaste versionen här. Men stort sett allt som vi har tittat på idag går att göra även i de andra versioner av SuperOffice. Men jag tänker på att migrera. G9 är fantastiskt bra. Ja, men vi har fått några frågor här också. Är det möjligt att se på utbyggning av rapporter från eMarketer således att man kan sortera på kolumnerna? Det är svårt att få överblick över öppnade mails när det sänds ut till 1200 personer. Det är Katrine. Jag tror det är på danska. Ja, okej, okay, bra. Vi har en dansk person som har hängt på hela min svenska presentation här. Tack så mycket för det.
Rapporten är här att möjlighet för att bygga på, absolut. Det som Katrine frågar efter är fler möjligheter för att sortera och filtrera på sina rapporter i SuperOffice. Och just att rapportera, sorry, i Marketeer. Just att rapporteringsdelen är det vi jobbar på i dagsläget med att uppdatera dashboards och rapporteringsmöjligheter där. Så gör det enkelt och smidigt att, att kolla sina rapporter där. Och är man i Marketeer och tar vi nu en e-post här och går på reports, då har man överblick över sina olika utskick, open rates, click rates och sånt. Och man kan klicka ner på de olika siffrorna och se precis vem har gjort vad här. Gå ner på ett specifikt länkklick och se vem har klickat på det, få en selection på det och jobba med dem. Men på rapporterna som man kan dela ut där, då finns inte lika många möjligheter här. Och till exempel att sortera på rapporterna där går inte att göra igen. Men det är absolut någonting vi tittar på att göra rapporterna ännu mer flexibla. Också de rapporter man drar ut från e-marketeer och slänga in i SuperOffice till exempel. Bra. Tack. Sista frågan från Per. Jag är inte alls expert på HTML och webbdesign. Hur kan jag skapa en webbsida i Marketeer som kan visas i SuperOffice? Ja, jag var lite inne på det snabbt i Marketeer. Allt i Marketeer är drag and drop. Man kan såklart gå crazy med HTML och göra alla möjliga supercool grejer där om man har de kompetenserna. Per, tror jag det var som ställde frågan. Jag har inte det själv. Så editorn i Marketeer är verkligen drag and drop och what you see is what you get här. Så vill jag flytta runt på saker och ting så är det bara att dra och släppa, flytta runt på det. Doppelklicka för att redigera. Sen får jag ett redigeringspanel här var jag kan ändra text och bilder och allting. Jag ser inte en rad HTML någonstans här och behöver inte det heller. Det jag inte behov av kan jag slänga bort. Klickar jag på plus då får jag alla de olika blocks och layoutmöjligheter som finns i den här template. Allt det här kommer med på köpet. Så jag ska inte mäcka med kod själv, vilket jag uppskattar jättemycket. Så det är verkligen ett enkelt verktyg, inte gjort för developers. Är man det kan man gå i developer mode och gå crazy och det är fine. All right, då är det bara tack för idag tror jag. Ja, men tack så jättemycket för idag. Tack för alla som har lyssnat och varit här med oss.